Hej allihopa! Hur är läget? Är det bra? Med mig är det bra. Idag ska vi gå till skolans datasal. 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 Här är skolans datasal. I datasalen finns många datorer. En dator. En dator. Många datorer. Många datorer. Vi ska titta på en dator. Handsprit. Handsprit. Det är bra att tvätta händerna först. Sen handsprit är också bra. Ni vet, corona. Så, handsprit. Mycket bra. Vad finns det? Det finns... Vad finns det? Det finns en skärm. Det här är en skärm. En dataskärm. Ett tangentbord. Ett tangentbord. Det här är tangenter. Tangenter. Hörlurar. Hörlurar med mikrofon. Hörlurar med mikrofon. Man kan lyssna på musik. Nej, inte på musik, på svenska. Det finns en mus. En mus och en matta. Musmatta. Så, det här är en dator. När man kommer till datasalen måste man starta en dator. Jag måste starta en dator. Hur gör jag det? Titta. Det här är ett bord. Ett bord. Under bordet. Under bordet finns... jag vet inte vad det heter. Men här finns en knapp som man ska trycka. Jag trycker på knappen. Så, nu ser jag en liten lampa som lyser. Så, datorn. Nu har jag startat datorn. Sen måste jag starta skärmen också, eller sätta på skärmen. Bakom skärmen finns en knapp. Jag trycker på knappen. Jag trycker på knappen. Och nu ska skärmen starta. Skärmen har startat. Jag trycker på mellanslag. Det här är mellanslag. Nu kan jag logga in. Jag måste logga in på datorn. Jag måste logga in på datorn. Annan användare. Oj. Så här står det. Annan användare. Användarnamn. Lösenord. Först ska jag skriva mitt användarnamn.
Jag måste skriva snabel A. Jag måste skriva en sån här snabel A. För att jag ska skriva min mailadress. Snabel A. Det heter snabel A. Snabel A skriver man så här. Man ska trycka på Ctrl Alt. Så, trycker på Ctrl och Alt. Och sen trycker jag på tvåan här. Så jag måste hålla nere de här två knapparna. Och så trycker jag på tvåan. Så. Då blir det snabel A. Ser ni? Nu ska jag skriva lösenord. Lösenord. Sen klickar jag på pilen, skicka. Så, Anastasia, välkommen. Välkommen. Nu måste jag bara vänta lite. Jag sitter och väntar. Och väntar. Och väntar. Det kommer. Om du behöver hjälp kan du fråga: ursäkta, ursäkta, kan du hjälpa mig? Ursäkta, kan du hjälpa mig? Så kommer läraren och hjälper. Hej! Vi förbereder allt för dig. Detta kan ta flera minuter. Stäng inte av datorn. Nästan klart. Åh, titta! Fort gick det. Så, på vår skola arbetar vi med Teams. Därför ska vi logga in på Teams. Teams finns här, Office 365, så jag klickar två gånger på den här ikonen, klickar, jag klickar med musen, jag klickar. Nu måste jag logga in igen. Jag skriver min mailadress. Det är skolans mail, det är inte min privata mail. Så. Och här ska jag skriva lösenordet igen. Vill du hålla dig inloggad? Nej. Det är datasalens dator, så nej. Vad är det här? Skydda ditt lösenord, okej. Välkommen tillbaka. Så här är hitta fler. Du klickar på nästa och nästa. Nästa. Jag förstår. Så allt är klart. Här har jag min mail. E-mail, Teams, Word, Excel, PowerPoint, Forms. Jag klickar på Teams. Gå till Teams. Jag har många Teams, men jag väljer min grupp. Jag ska se nu här till exempel. Jag har många grupper. Och här finns information. Här kan ni läsa. Det finns olika kanaler. Man kan arbeta med uppgifter. När du har jobbat klart behöver du stänga av datorn. Man ska stänga av datorn. Och det gör man så här. Man går in på den här lilla symbolen. Klicka på start. Klick. Sen väljer jag av och på. Av och på. Stäng av. Stäng av datorn. Stäng av. Windows avslutas. Så. Nu är det klart. Nu har jag stängt av datorn. Bra jobbat.
Efter arbetet är det också bra att sprita händerna. Så jag tar lite mer handsprit. Vill ni se vad vi har i datasalen? Titta. Vi har många datorer. Många datorer. Vi har bord. Vi har stolar. Vi har också en tavla. En tavla. Det finns fönster. Det finns gardiner. Så här ser det ut i datasalen. På tavlan står det: ursäkta, kan du hjälpa mig? Det står också: ställ upp stolarna efter lektionen, tack. Man ska ställa upp stolarna. Ställa upp stolarna, det betyder att man ska göra så här. Så, ställa upp stolarna. Och nu ser jag att alla stolar står på golvet. Därför tänker jag ställa upp alla stolar. Nu är det klart. Efter lektionen ska jag släcka lampan. Jag släcker lampan. Och jag låser dörren. Jag låser dörren. Nu ska jag gå hem. Jag bytte om mina skor. Det här är min arbetsplats. Här jobbar jag. Just nu har jag många böcker på mitt bord. Många böcker på mitt skrivbord. Jag har pennor. Jag har en lampa. Jag har en... vem vet vad det heter på svenska? En häftapparat. Häftapparat. Hålslag. Ett hålslag. Och så har jag många teckningar. Mina barns teckningar, de har ritat. Jag tar på mig jackan. Det här är min jacka. Och går hem. Det ska jag också ta. Hej då allihopa!
Hej då! Det här är bra. Det här är brandstation. Skolan ligger. Det här är vår skola. Och där är en brandstation. Och där är Arlanda. Så vi kan ofta se flygplan som lyfter och landar. Mm. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Vi ses i nästa video. Ha det så bra. Hejdå! Jag skulle precis åka. Titta, de ska åka. Det var en larm. Det var ett larm.